Okej, okay, eh, välkommen. Jag ska gå igenom statistik denna gången. Eh, jo, här är en fråga här. Eh, statistik, vad handlar det om? Men innan vi går igenom till den här, vad det handlar om, Jag skulle vilja att du ska titta på din översättning och översätta det här ordet, statistik, i ditt språk. Ya es calle de Nogra. Secundar. Okay, so you go pass Hitat, Jareta, Udat. Uh, Så statistik, den här, handlar om hela den här uh, genomgången. Okej? Okay? Så ser du en bild här nu. Vad handlar statistik om? Det står här, första, att samla data. Inte sådana här datorer. Vi pratar om data, till exempel hur lång är jag och hur lång är din klasskamrat. Så, där. Så samlar man dem. Man kan göra det genom att intervjua någon till exempel intervju till exempel, din klasskamrat som heter Khalid eller Ahmed, så kan du fråga direkt. Eh, så. Eller man kan göra genom enkät, som ni ser här. Så man svarar på en enkät, kanske har ni har gjort det innan. Och sen när man har gjort den så sammanställer den. Eh, som ni ser här på bilderna, det finns tabeller, det finns diagram, och sen det finns läges och spridningsmått. Det är det som vi ska gå igenom i här, det här området. Vi ska titta på tabeller. Vi ska titta på diagram och vi ska titta på läges och spridningsmått. Men läges och spridningsmått gör vi senare. Den här genomgången går jag igenom tabeller, att sammanställa tabeller och diagrammen. Och sen när man har gjort den så gör man en tolkning. Man kan tolka den som man har sammanställt. Och sen gör man ett beslut. Till exempel, våra politiker, ser de att det är många som, som gillar det här grejen så kan man göra ett beslut. till exempel. En sak som de har gjort nyligen, är att, i Gislaved i alla fall, är att var ska vara vad heter det nu då, Gislaved simhallen ska vara, ska byggas. Bygga. Då bestämde man att göra en undersökning av det. Och sen bestämde de. Okej, okay. vi börjar med diagram. Här under då. Diagram. Det finns olika diagram, jag vill att du ska komma ihåg dem allihopa. Därför att om den, provet säger att du ska göra ett diagram, så du måste göra det. Stolpdiagram, det finns stapeldiagram, det finns linjediagram och cirkeldiagram. Jag ska förklara skillnaden mellan dem. Stolpdiagram och stapeldiagram, det är inte bara hur de ser ut är skillnaden. Du kan bara använda den här om du vill jämföra olika enheter. Till exempel vill du jämföra Toyota, Volvo, Nissan, Volkswagen, svagen, Saab och BMW, BMW. Om du vill jämföra dem, då kan du använda antingen stolpdiagram eller stapeldiagram. Eller om du vill se hur många som har fått en poäng, två poäng, tre poäng på provet till exempel, så kan man använda stolpdiagram eller stapeldiagram. Stolpdiagram är som stolpe, alltså bara en liten streck där. Men stapeldiagram istället är lite som sådana här staplar. Därför den heter stapel. Linjediagram använder man när man vill se utvecklingen, till exempel det här folkmängd då Från 1700-talet till 1900-talet så ser man utvecklingen, till exempel invånare i, i Sverige. Så hur många från början av 1600-talet till exempel och fortsätter till 2000-talet eller 2010-talet till och med nu. Så om man vill se utvecklingen då använder man linjediagram. Okay? Till exempel utvecklingen av uh, dina pengar på, på banken, om du har mycket pengar på banken så då kan du se också utvecklingen genom att använda linjediagram. Cirkeldiagram. Cirkeldiagram. Vi har gått igenom uh, procent och geometri redan. Cirkel har ju 360 som du ser här. Så om jag har 100 procent, man använder cirkeldiagram när man vill se hur många procent uh, är uh, en, en vara. Till exempel hur många som är kvinnor och hur många som är män i klassen till exempel. Så jag kan uh, göra en uh, hur många procent menar jag? Hur många procent är män och hur många procent är kvinnor? I en klass, då använder jag um, cirkeldiagram. Cirkeldiagram, man använder den här gradskivan. Det ser ut så här, gradskiva som ni har använt innan i uh, geometri, Så använder man att om man har 100 det är 360 grader. Så om det är 100 procent men om det är 50 det är det halva då. Alltså om det är 50 då har vi 180 grader som ni ser här, koppar där, det är halva. Och sen om man har 25 då, då har man 90 grader. Som ni ser här, jag har 35 procent, så det är mer än 90 grader. Så ser ni där, där är min 90 grader egentligen, 90 grader där. Så har jag 25 plus 10 den här är 10 Så Det är därför det är um, 35 okay? Och sen nickel då är den 15 procent. Så, så jätteviktigt att ni ser hur det ser ut. Om man har 100 det är 360. Hela då 50 procent, hälften då, 25 en fjärdedel. 20 procent, vad blir det? Det är en femtedel av 360. Alltså 360 dividerat med 5. Så är vi 35, det är 7. Så är vi 10, 72 72 grader menar jag. 90%. Så, det är kanske det svåraste att göra är cirkeldiagram. Okay? I den här kursen, det räcker att ni vet hur man använder dem. Man behöver inte göra dem. Nej, jag, jag kanske säger för mycket. Titta på... nu um, Titta på exempel i boken om ni behöver. Ni måste göra det. Okej. Okay. Som jag har sagt innan, vi ska gå igenom diagram och tabeller. Så den här nästa är tolka diagram och tabeller. Finns här. Eh, diagram, eller ja, diagram. Det är en stapeldiagram som ni ser här. Det finns. De, de, de jämför därför man använder stapeldiagram eller stoldiagram De jämför det, till exempel i Sverige är strävhårig tax en tax, kanske, det är svårt att veta vad det är, det är en hundras. Hundras, okej. Okay? Taxar. Okay? Så det är en hundras. Så här. I Sverige är strävhårig tax den vanligaste sortens tax. Det, är det finns strävhåriga, det finns långhåriga, det finns korthåriga taxar i Sverige. Stapeldiagrammet visar antalet taxar i en kommun, så ska vi svara på de frågorna. Vi börjar med A. Där, hur många av taxarna är korthåriga? Om man ska titta på då, korthårig, så ser vi att vi har antal där uppe. Det betyder att det här är 0, 20, 40, 60, 80 antal. Då. Men om vi tittar på korthåriga, kanske det är inte är så lätt att se för er, men jag ser här att det ska vara 40 stycken. Okay. B. Hur många taxar finns i kommunen? Det betyder att hela, så det här är 40, och det här är 50. Och det här är, Strävhåriga är 120. Så. Så har jag 120 plus 90, 210 stycken, hela kommunen då. Se, hur stor andel är strävhåriga? Det betyder hur många procent eller stor andel. Så pratar vi om andelen. Kommer ni ihåg att räkna andelen är, dividerar man delen, med det hela. Så delen är, strävhåriga, det här 120. Och vi har 210. Okay? Om vi dividerar båda med 10 nu. Så har vi, eh, vad blir det? 12 av 21. Om vi dividerar båda, båda igen med 3 så har vi 4 eh, delar. Om man vill använda sin miniräknare för att skriva den i decimal eller i procent, det kan man göra. Men just nu det räcker att skriva fyra hundradelar. Okay? Så länge de har skrivit där hur många procent, då kan man skriva i decimal, man kan skriva i procent, eller man kan skriva i okay? Ja ett annat exempel. Jag bara. Okej, här är en tabell nu. Det är inte ett, vad heter det nu? ett diagram. Det här är en tabell. Så tabellen visar antalet barn per familj i ett hyreshus. Så om du bor i en lägenhet så vet man att det finns olika lägenheter i ett hyreshus. Och det finns olika barn. follica mong barn there finns några som har ingen inget barn the six familiar som har inget barn so they are inget barn här there finns en uh, det finns tre familiar som har ett barn här, antal barn tar familj, antal familiar, so there finns six familiar som har inga barn tre familiar som har ett barn there finns fyra familiar som har två barn so Det finns två familjer som har tre barn och det finns en familj som har fyra barn. Jag vet inte hur det ser ut där du bor. Men kanske det finns några som har till och med fem barn, sex barn, sju, åtta, nio. Ett, men jag vet inte. Okay? Nu ska vi titta på den här. nu då. Eh, vi ska titta på frågorna. Det står här. Hur många familjer har tre barn? Så Ska vi titta på A nu? Ja, A. Hur många familjer har tre barn? Så är vi, ska titta. Det är två familjer här. Den här. Det finns två familjer som har tre barn. Så Två stycken. B. Hur många familjer bor i huset? Så Det här är antal familjer. Så, här. så Vi måste addera bara den här. Så om vi adderar den här så 6, 9, 13 plus 3. Det är 16. Stycken. Så 16 stycken som bor i, 16 familjer som bor i huset. Eh, hur många barn bor i huset? Så se, Vi ska titta här. Här är det inga barn här. Så säger jag här det säger här. Men här det finns tre barn. Alltså tre familjer med ett barn. Så varje familj har ett barn, så tre barn där. Här det är det fyra familjer som har två barn, så det betyder att varje familj det finns två barn. Så det finns fyra multiplicerade med två. Då har vi åtta stycken barn. Här är det sex stycken, alltså två multiplicerat med tre. Alltså sex stycken. Och här har vi ett multiplicerade med fyra, alltså fyra stycken. Så totalt har vi 21 barn. Så 21, 21 stycken. Okay. D. Hur många procent av familjerna har två barn? Om okay. man tittar på som har två barn, det finns fyra familjer. Så hur många procent, då pratar vi om andelen igen. Då pratar vi om fyra stycken som har två barn. Två barn ska det vara. Sen, hela är ju 16, så har vi en fjärdedel, eller 0,25 men vi pratar om procent just nu, det måste vara 25. Okej, okay, nästa exempel. tabellen visar antalet bilar och antalet människor i Sverige. så Ska man jämföra dem. Så till exempel 1950, så det finns sju miljoner invånare i Sverige, eller människor i Sverige, men det finns bara 0,25 miljoner bilar, alltså 250 000. Den här 0,25 miljoner här, det betyder 250 000. Här 7,5 miljoner, det betyder 7 500 000. Det här är 1,2 här, det betyder 1 200 000. Och sen fortsätter vi sådär. Okay. Och sen så svarar vi på de frågorna. 1950, 1960, 1980, 2000. Vi ska svara på de frågorna. Med hur många procent ökade folkmängden under perioden 1960 1980? Kommer ni ihåg, jämföra. Okay. Jämföra procent. Så vi tittar på A först. Jag har tagit min miniräknare här så att vi kan använda dem också. Så vi ska titta. 1960 och 1980 så tittar vi 180. 1980. Eh, hur många hur många som bor i Sverige? Vi har 8,3 miljoner. miljoner. Det skriver jag där. Och sen 1960, då har vi 7,5 miljoner. Och för att räkna, räkna eh, hur många procent är det? Så tittar vi på skillnaden som vi har gjort innan. Dividerat med det gamla värde. Så vi ska titta på skillnaden där. Så har vi 13, då har vi 8, 0,8 är det ju. Ja? Så har vi 0,8 dividerat med, 8, gammal är 7,5. 7,5. Om vi tittar 0,8 dividerat med 7,5. Jag lika med. Så får vi 0,6666 här kanske. Varför jag ser inte den. Okej, okay. så ser jag också. Okej, okay. så ser jag att det ska vara 0,11 ungefär. Så det måste vara 11 procent. Okej. Okay? Ja. Ska vi titta på B. Jag får inte ta den för, för, för hög, så jag ser inte det. B. Jag använder en annan penna istället. Så man ser att vi pratar om en annan fråga nu. B. Med hur många procent ökade antalet bilar under perioden 1960? Så har vi 1980 igen. Mellan 160 och 180. 1900, men vi pratar om bilar denna gången, så är vi 2,8 miljoner. Så är vi 1960, 1,2 miljoner. Så är vi om 6, 1,6, så skillnaden är ju 1,6 dividerat med det gamla värdet, gamla värde är 1,2. Så den har ökat med 1,6 Dividerar med 1,2. Då har vi 1,33. Ungefär ser vi här, så det är 133 procent, alltså den har ökat med 133. 33 procent, så som ni ser här, att den har ökat jättemycket. Ni ser också här att den har inte ökat så mycket här, EIA. Människor har inte ökat så mycket, men bilarna har ökat så mycket. Okej, C. C. Så har vi, kanske jag kan använda, inte den pennan. C då. Den här penna, det är bättre. Hur många personer per bil var det år 1950 respektive 2000? Okay. Så Om man tittar på 1950 då, hur många personer per bil? Så om, man tittar på 1950, om vi tittar på 1950, så vi ska titta hur många personer först. Det var 7,5 7,0 miljoner, miljoner dividerat med Okej, okay. det är någon som kom. Så jag måste byta klassrum. Nu ska vi titta. 7,0 kvadratmeter kollar jag på. Antal bilar är Hur många personer per bil så har vi 0,25 miljoner. Så vad får vi? Så har vi 7 dividerat med 0,25. Så har vi 28 personer per bil. Alltså den måste man eh, turas om om man säger så. Men 19... Jag ska göra så här. Så. Men 19... Eh, är 2000, då. 2000 pratar vi om nu. Så har man 8,9 miljoner dividerat med 4,0. Så har vi 8,9 dividerat med 4,0. Eller bara 4. Så har vi 2,225 personer personer per bil. Så ser ni att det, det är det många som har bilar, några har två bilar till och med. Vi har två bilar, jag vet inte varför, men ja, har man två bilar så man åker ensam eller två stycken bara på en bil, ungefär två i alla fall, mindre än Okej, okay, ska vi se om jag har mer exempel om den här tolka? Nej, jag har inget mer. Så Jag ska, jag ska pausa nu, och det kommer några till. Aha. Okay.